Ja, när du spelar Roblox. Alltså Jaha, det här du kan filma. Håll i den och rikta mot min dator. Ja. Men nu måste jag trycka på krysset här. Titta, Shaman, Roblox. Jag kör Roblox. Hej, det är Simon. Hej. Det där är Sammy. Jo, boy. Och. Jag sa redan dig. Nej, men dig själv. Jag har redan sagt det. De vet redan mig. De måste inte veta mig. Jag sa, jag heter Teddy. Ja, men de har inte sett hur du ser ut. Okej, jag ser ut så här. Hej. Ja, nu sa han hej. I alla fall lite. Men jag håller på att göra en sak nu. Ding dong, hing hong. Det är Minecraft. Simon King Kong. Och han har inte Minecraft. Jag har bara Roblox tyvärr. Ja, så han kan bara köra Roblox på dator. Tyvärr. Jag kan tyvärr bara det. King Kong, King Kong. Kan vi säga lite... Nej, vi gör lite längre video. Vi säger det, okej? Jag fattar inte hur vi ska göra. Tutut! Nej. Jag kan inte. Ja. Eller hur? Tutut! Han brukar vara i plan. Om Simon är bara så knäpp. Jag måste lista ut hur jag är så knäpp. Ja. Det där var Simon som sa det. Ja, det där var Sammy som sa. Jag måste lista hur jag blev så knäpp. Ja. Och ding dong. Sluta, han missar till. Han är jätteknäpp, fattar det. Ja. Tittare. Han har fått ett sår på näsan. De såg sår på näsan när du gjorde så. Jag vet, men jag råkade bara gå på händer. Jag har inte sår på näsan. Det där var Simon. Jag har inte jag heller kan honom för Simon. Samuel, jag sitter på stolen. Ja, Simon är fort. Var det den som spelar för det? Han spelar lite Minecraft. Jag fattar inte hur man ska få bort det. Förr är inne på YouTube och kollar så här. Gör det här på YouTube. Jag fattar inte. Vänta, nej, jag fattar inte. Jag bara stack in. Det är därför allt det här har hänt. Jag ska försöka lista och slå mig. Hur jag blev så dum hur jag blev så korkad. Jag kan flyga. Han fattar ingenting. Det är därför han ser så här. Stäng av. Nej. Ja, vänta. Förlåt, vi kommer bara stänga av lite i den här saken. Mm. Men vi kommer starta på den sen. Ja. Vi ses. Och petar du i näsan? Nej. Hej alla. Hej alla, hej då. Bort med dina händer. Oh, ja. Exakt bort. Nu startar jag iPaden igen. Nu startar jag datorn igen. Ja. Den kommer snart startas. Så ni vet. Ja, varför kan vi inte bara vända så? Oj. Vad gjorde jag? Gjorde ingenting. Ja, så där kan vi. Vänta. Förlåt för det här. Jag kommer visa till dig en sak. Alla som tittar, hej då med er. Nej, vi kommer inte säga hej då nu. För att vi kommer att... Vänta, förlåt att förlåta för att ni har det här.